Som är en liten förening, men tidningen har blivit väldigt ambitiös
Men det har också betytt att vi bara ger ut ett nummer per år. Och årets nummer kommer ut nästa vecka och jag har det här. Och till det här numret så har Mao, jag har intervjuat Mao, och det handlar om Gosnär. Och det handlar om entreprenören och musikern och undersköterskan och mångsysslare Mao Sibamba. Det finns ett antal extra av tidningen här, kanske vi kan auktionera ut det så kan pengarna gå till Gosnär. Tack, Carlo. Ja, och sen det finns också en annan kvinna här hos oss som också kan klippa speciellt för allting Mao vill göra. Hon kör hit och dit, hon faciliterar till artisterna också så att allting ska gå som det ska. Jag vill presentera en av mina bästa väninnor, Camilla. Camilla, kom, baby, här. Berätta lite hur du faciliterar allt logistik för Mao när han vill ha frukost i sängen. Filmar du eller hur? Ja, vad brukar jag göra med? Jag rättar dina texter. Skriver ansökningar. Kör. Bygg fram och tillbaka. Instrument och instrument glöms oftast bort någonstans. På bensinmacka har vi väl varit ett par gånger och hämtat den här hundin. Ja, lite sådär. Man saker och ting ska fungera. Logistiken ska fungera. Ja, tack så mycket Camilla. Ja, och sen lite längre fram kanske. Ni kommer att få äran att lyssna på fantastiska musiker som jag vill bjuda in här så att publiken kan titta på er och se er. Kom! Kom, baby! Ja, men gruppen namn heter Mufa. Mufa, baby, till er. Välkommen. Det finns en ny grupp. Afrique mix culture, par exemple fils svensk, fils africain. Men le meilleur groupe est Boya, Han Momota, Uba, Nali Bangula, Yassine Kamara, Nils, Jonas et Mao Zibamba. Et le mix culture, jusqu'à développer la France dans le monde. Je vais t'inviter. Je vais à la vertu de voir le mix. Ah, ok. C'est la vie comme la folie. Qu'il pense à la fiesta.
Okay.